Okej, hej och välkomna till Geocaching Kungsbackas videoblogg. Jag har tänkt mig att göra en serie med videoinspelningar som jag lägger ut på bloggen för att variera textinläggen lite. Och det här är då alltså den första videon i den här serien. Vi får se hur många det blir, det kanske blir den sista, jag vet inte. Och jag tänkte att vi skulle börja lite enkelt med att bara plocka en cache här ute. Det har kommit en ny. Förra veckan så den lades ut. Den heter Hamboli. Och det är Team Millard som har lagt ut den. Mina grannar här borta. Ja, jag tycker vi kör igång direkt. Då ska vi ge oss ut. Hej, då var vi på väg till cachen. Och det var väldigt lerigt ute idag. Ni kan se här, det var inte alls roligt att gå runt här. Det är 130 meter kvar. Det är en 2x2 cache. Så den ska ju som sagt vara ganska lätt. Och här var det väldigt lerigt. Det är ganska kallt ute idag. Det var... Jag skulle ha haft på mig lite varmare kläder, känns det som. Jag tror den här cachen hade hittats av 4 andra cachare tidigare. Och cachen är väl någon vecka gammal, så det är inte så stort drag på cacherna här ute. Det stod på cache-sidan att det ska finnas en TV här. Någon som har lagt ut den nyligen. Jag ska se om jag kan få med den hem. Här ska vi ut. Mitt på gärdet. Över taggtråd och allting. Jag vet inte om jag kommer från fel håll nu kanske. Här uppe verkar det vara 15 meter. Väldigt nära. Så här festade de på 40-talet. Det är en regular vi letar efter, så det är en ganska stor burk. Det får inte vara så svårt att hitta. Men det kanske är dålig mottagning. 9 meter, 8, 6, 4, här ska det finnas. 3 meter, 2 meter. Här, titta. En svart påse. Det är ett gott tecken. Nej. Det var inget att ha där. Det var bara skräp. Jag som trodde jag hade hittat den. Det skulle kunna vara var som helst på hela den här stenhögen. Det är ju stenar precis överallt. Här till exempel, skulle den vara här va? Här då? Här, ska vi se här, den säger en meter. Och sen har ju lurat oss för. Så den är väl under granen här. Den är väl aldrig. Äntligen. Här är den. Det tog tid men jag hittade den sist. En svart plastpåse. Och en burk. Inuti, ska vi se här. Ska vi se vad som finns här i.
notebook. Vad är det här? Är det en TV? Nyckelring. Är det nyckel? Lås heter det. Men nycklar till. En TV som skulle vara här i då. Den verkar inte finnas här. Nycklock. Fingerborg. Och en stash note. Okej, då ska vi skriva i loggboken då. Och här i ligger tvn. Samma som är. Men den här har jag haft i handen förr, tror jag. Känner igen den. Kanske finns, kan det finnas fler sådana. Nilo, first fine. Han ska ju alltid vara bäst. Snabbast och starkast och störst. Sådär. Syns det? Jag tror jag låter TV:n vara. Jag ska skriva den här. Jag har som sagt sett den förr. Det kan ju vara att jag har lagt den här i kringsnacken. Och så är det någon som har flyttat hit den. Jag har ju inte flyttat av den två gånger. Då var det det. Ska vi be oss hemåt. Vi hittar cashen till sist. Mysigt ställe. Rolig historia. Nu ger vi oss hemåt. Hej då. Okej, då tackar jag för mig. Det var en trevlig tur ut där. Jag hoppas att ni fortsätter läsa bloggen. geocachingkungsbacka.wordpress.com. Och om ni har några frågor eller kommentarer eller någonting, så är det bara att mejla mig på hemsidan. Vi ses.